Star. Jag tänkte på en sak. Ibland så kan man känna sig lite ensam kanske. Man känner att man är i en situation där inte kompisarna finns eller inte mamma och pappa finns med. Och då kan man känna sig lite kanske övergiven, ensam, rädd. Men då brukar jag tänka så här. Jesus, han finns med. Och där ingen annan kan vara, där inte mamma och pappa kan finnas och du känner dig ensam, där är Jesus. Så då kan du säga i ditt hjärta, kanske tyst, kan du viska Jesus, var med mig nu. Eller du kan till och med säga det högt, Jesus, hjälp. Eller Jesus, var med mig nu, för nu är jag ensam eller jag behöver din hjälp. För det finns så här ett löfte i Bibeln, där står det, Jesus säger så här till dig. Jag är med dig alla dagar till livets slut. Och det är alla dagar. Alltid finns Jesus med dig. Om det är på dagen eller på natten. När som helst så är Jesus med dig. Glöm inte det.